42,43 eller 42,55. Beräkna basen i den likvänta terrängen. Okej, så det vet inte vi än. Det vet vi att den är likvänt i alla fall. Så om vi kallar den här för x, kallar vi den här för x också. Så har vi 2x som är basen egentligen. Men just nu tittar vi på den här triangeln. Så har vi a upphöjt till 2, och därmed b upphöjt till 2 är lika med c upphöjt till 2. Så kan vi ta kalla a som är x upphöjt till 2, och därmed b upphöjt till 2 blir 15,2 upphöjt till 2 är lika med jag blev förbannad på mig själv. Det ska vara där som är 15,2 upphöjt till 2. Därför att det bara den där som är längsta. Så det här ska vara 6,3 upphöjt till 2. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 6,3 upphöjt till 2. 6,3 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2. Den här är 0 nu. Så om jag tar fram min miniräknare där. Så är det 15,2 upphöjt till 2. Så drar jag med 6,3 upphöjt till 2. Hoppas att jag hade rätt där ändå. Så 191,35. 191,35. Tar vi rutan ur av båda. Så har vi x är lika med. Ungefär kanske. 190, rutan ur av 191,35. Så blir det ungefär 13,83. Cirka. 13,83. Men det här är som är exakta. Jag skulle kunna säga först det här. Exakt då är roten ur 191,35. Det är den som är exakta. Eller ungefär 13,83. Varför vill jag ha exakta? Därför när jag ska räkna nu för basen. Så basen är lika med 2x. Så använder jag det exakta 2 multiplicerar med roten ur 191,35. Det är den som jag ska använda. 2 multiplicerar med roten ur 191,35. Så får jag cirka 27,7. Glömde säga att det ska vara meter där. Så 27,7 meter.